Kammaren övergår nu till att debattera utrikesutskottets betänkande 9, Strategisk exportkontroll 2020, krigsmateriel och produkter med dubbla användningsområden. Och ordet går då först till Björn Söder, Sverigedemokraterna, för anförande. Varsågod. Fru talman, inom exportkontrollen så finns stor enighet om flera åtgärder som har vidtagits för att Sverige ska ha en effektiv kontroll över svenskproducerad krigsmateriel och produkter med dubbla användningsområden. En sådan åtgärd där det varit en enighet bland riksdagens partier är att införa efterkontroller av krigsmateriel. Det vill säga att Sverige ska kunna kontrollera att levererad krigsmateriel finns på plats och inte har kommit på avvägar till stater eller organisationer som inte det är tillåtet att exportera krigsmateriel till. Införandet av efterkontroller har tyvärr varit ett totalt misslyckande för regeringen i en fråga där det får sägas vara svårt att misslyckas. När regeringen har en enig riksdag bakom sig att införa efterkontroller och den ansvariga myndigheten, Inspektionen för strategiska produkter, meddelar att dessa kan vara införda den 1 januari 2019 och de fortfarande inte är införda, då är det inget annat än ett stort misslyckande. Och ett misslyckande som riskerar att undergräva svenskt förtroende internationellt samt att svenska vapen riskerar att komma på villovägar. Fru talman, varför är det då så viktigt att efterkontroller införs? Varför behöver vi kontrollera var den svenska krigsmaterielen hamnar? Här behöver utgångspunkten vara densamma som i exempelvis rättspolitiken, där det tjänar väldigt lite till om många nya lagar införs om vi samtidigt har områden där dessa lagar inte kan upprätthållas. Samma sak är det med efterkontroll av krigsmateriel. Har vi inte effektiva instrument för att kontrollera var de svenska vapnen hamnar, då spelar det väldigt liten roll om vi har väl utvecklat regelverk för kontroll innan de exporteras. Efterkontroller tenderar också att bli allt viktigare eftersom krigsmaterielexporten har ökat. En ökad export av dessa varor behöver åtföljas av en ökad kontroll så de inte hamnar i felaktiga händer. Här har regeringen misslyckats, trots en enig riksdag, trots att man har utrett förslaget och trots att den ansvariga myndigheten menade att ett sådant system för efterkontroller kunde vara infört redan 1 januari 2019. Fru talman, låt mig också påpeka att en ökad export av krigsmateriel inte är det enda skälet till varför efterkontroller snabbt behöver införas. Ett annat viktigt skäl är att den materiel som Sverige exporterar är i huvudsak högteknologisk krigsmateriel, vars motsvarigheter inte går att få tag på den internationella marknaden. Därför är det så viktigt att dessa system inte hamnar i felaktiga händer. Det system som Sverige exporterar utomlands är bland annat granatgevär och pansarskott som kan bekämpa bepansrade fordon och kan utgöra ett hot mot våra allierade och också mot svensk trupp i internationella insatser. Utöver dessa system exporterar Sverige också bärbara luftvärnsrobotar. Luftvärnsrobotar som kan användas för att skjuta ner civila passagerarplan om de skulle hamna i felaktiga händer. Konsekvensen kan då bli hundratals döda, oskyldiga civila flygplanspassagerare. Eftersom Sverige exporterar så pass avancerade system riskerar också en olovlig spridning av dessa vapen att de kan kopieras och de tekniska lösningarna kan komma stater och grupper till del som annars inte hade fått ta del av så avancerad krigsmateriel. Teknikspridningens effekter på lång sikt ska inte underskattas. Fru talman, Sverigedemokraterna är för en stark svensk försvarsindustri och export av krigsmateriel och produkter med dubbla användningsområde som kan bidra till att vi har ett avancerat försvar på hemmaplan och att vi kan hjälpa till att stärka andra demokratiers försvar. Det finns mycket att vinna på en effektiv politik på detta område och det finns en stor enighet i riksdagen om detta, vilket är mycket glädjande. Men en sådan politik måste kunna genomföras av en regering som klarar av att genomföra det av riksdagen fattade beslut. Och det utgör efterkontroll och krigsmateriel ett tydligt exempel på att regeringen inte klarar av. Fru talman, utöver krigsmateriel så debatterar vi även idag produkter med dubbla användningsområden, det vill säga produkter som i grunden är civila men som har militära användningsområden.
En sådan kategori produkter är exempelvis olika tekniska system som kan användas för övervakning och identifiering av personer på internet. Dagens Nyheter uppmärksammar för en tid sedan dessa system i en artikel som gick under rubriken, och jag citerar, "Svenska censurfabriken blev diktaturernas hovleverantör", slutcitat. I artikeln beskrevs att ett litet företag i Sverige tillverkar tekniska system som kan användas av olika regimer för att aktivt censurera sin egen befolkning. Det uppgavs också att denna utrustning exporteras till några av världens värsta förtryckande stater. Att Sverige blir ett land som utvecklar system som diktaturer sedan köper från oss och använder för att förtrycka sin egen befolkning ska inte förekomma. Och är något som vi måste ta ansvar för att aktivt motverka. Det är lätt att stå här i Sveriges riksdag och deklarera stöd till olika demokratirörelser runt om i världen. Svårare däremot för många i denna kammare är att verkligen ha en aktiv politik som gör att Sverige är en kraft för demokrati och mänskliga rättigheter och inte tvärtom. Jag efterlyser därför, fru talman, ett ökat fokus från regeringen även på produkter för dubbla användningsområden och att debatten om strategisk exportkontroll inte uteslutande handlar om krigsmateriel. Vidare understryker detta också vikten av att tillräckliga resurser tilldelas myndigheten som har detta uppdrag och inte minst att arbetet organiseras effektivt i regeringskansliet så att varje skattekrona som satsas ger störst utdelning. Därför så efterlyser vi Sverigedemokrater att regeringen ser över om det verkligen är effektivast att den kontrollerande myndigheten, ISP, formellt lyder under Justitiedepartementet medan den reella styrningen finns från Utrikesdepartementet. Det är mycket svårt att säga att detta skulle vara ett ändamålsenligt sätt att styra exportkontrollen. I synnerhet så som ISP tidigare enbart styrts från samma departement. Och det är så som styrningen sker av de flesta myndigheter. Fru talman, slutligen så vill jag ägna några ord och tacka alla de tiotusentals personer som är direkt och indirekt sysselsatta i Sverige med att producera materiel som gynnar svensk försvarsförmåga. Och materiel som kan användas av andra stater för att försvara de värden som en demokrati vilar på. Sverige har en mycket stolt tradition av krigsmaterieltillverkning som sträcker sig åtskilliga decennier tillbaka i tiden och där svensk uppfinningsrikedom och entreprenörskap kommit till uttryck. Tack vare svensk krigsmaterielexport och kunnande har demokratier vid flera tillfällen historiskt kunnat försvara sig mot diktaturernas aggression. Idag har Sverige en krigsmaterielindustri som står sig mycket väl i internationell konkurrens. Industrin producerar allt ifrån obemannade undervattensfarkoster till avancerade stridsflygplan. Verksamheten finns förlagda i många orter i Sverige och bidrar både till tillväxt och utveckling i storstäder som Malmö och Göteborg, liksom i mindre samhällen som i Karlskoga och Docksta. Glädjande är också att det är en industri som fortsätter utvecklas och tar marknadsandelar internationellt. Svensk krigsmaterielexport är och förblir en framgång. Fru talman, jag yrkar bifall till reservation 1 och tackar för ordet. Tack för det. Då går ordet till Håkan Svenneling, Vänsterpartiet, framförande. Varsågod. Fru talman, jag tänkte i dagens debatt om svensk vapenexport börja med att prata om de luckor som finns i den svenska vapenexportlagstiftningen. Efter det tänkte jag beröra ett antal länder där svensk vapenexport bidrar till att öka konfliktnivåerna eller direkt bidrar till krig eller inhemskt förtryck. Ofta i direkt motsättning med regeringens så kallade feministiska utrikespolitik. Det är med rätta som svensk vapenexport ofta är den mörka sidan av svensk utrikespolitik som ingen egentligen riktigt vill ta ansvar för. Fru talman, trots att 2020 var ett år präglat av en pandemi vars effekter allvarligt skadat stora delar av alla länder, världens länders ekonomiska tillväxt, så fortsätter trenden med kraftig upprustning. Ökar gör också fattigdomen, inskränkningen av mänskliga rättigheter och i synnerhet kvinnors rättigheter, svält och ekonomisk ojämlikhet. Men ökar gör även världens totala militära utgifter. Sverige är i ett internationellt perspektiv en viktig aktör avseende i vårt ansvar i hur stor vår vapenexport är, både i absoluta tal men också per capita. Regeringens skrivelse visar att den svenska vapenexporten fortsatt befinner sig på en historiskt hög nivå.
Svenska företag exporterar krigsmateriel till ett värde av 16,3 miljarder kronor under 2020. Sett ur ett längre perspektiv visar en sammanställning av Svenska Freds- och Skiljedomsföreningen att den svenska vapenexporten är mer än 5 gånger så stor idag jämfört med början på 2000-talet. Bland köparna av svenska vapen under 2020 återfinns en lång rad diktaturer, krigförande stater och länder som begår grova och omfattande brott mot de mänskliga rättigheterna. Vi återfinner även länder som tar stora steg tillbaka i sin demokratiutveckling och där vi ser att våld och förföljelse av minoriteter och politisk opposition ökar. Vänsterpartiet vill att Sverige ska vara ett land som konsekvent står upp för demokrati och folkstyre, ett land som arbetar aktivt för fred och nedrustning och ett land som fördömer varje brott av mänskliga rättigheter, oavsett var, av vem och med vilka motiv som brotten begås. Sverige har alla möjligheter att vara en sån röst, men då krävs det att vi slutar att beväpna auktoritära regimer, länder som befinner sig i krig och stater som begår grova och omfattande brott mot mänskliga rättigheter. Redan för 10 år sedan, 2011, i ljuset av förtrycket mot demokratikämparna under den arabiska våren, så fick regeringen av riksdagen ett uppdrag att ta fram en ny krigsmateriellagstiftning i syfte att skärpa vapenexporten till diktaturer. Först 7 år senare, den 15 april 2018, trädde den nya lagstiftningen i kraft. Tyvärr är resultatet av den nya lagstiftningen mycket nedslående. Den svenska exporten ökar till diktaturer och exporten till diktaturer står idag för 1/3 av svensk vapenexport. Man kan utan större problem konstatera att den nya lagstiftningen är ett misslyckande i förhållande till vad man ville uppnå 2011. Hur blev det då så här? Jo, det handlar om att framförallt att den nya lagstiftningen har 2 stora luckor. Den första gäller att det nya regelverket bara gäller tillstånd för nya affärer som ingåtts efter den 15 april 2018. Alla affärer som anses ha en koppling till en affär som beviljades innan demokratikriteriet trädde i kraft kan klassas som följdleveranser och därmed undkomma den nya lagstiftningen och en ny prövning. Följdleveranser i lagstiftningen, ja, det är ett svenskt påhitt. Och följdleveranser kan handla om allt från reservdelar, ammunition eller helt nya system av samma typ som tidigare levereras. Följdleveranser har ingen tidsgräns utan kan fortsätta hur länge som helst. Och det pågår till exempel följdleveranser av system som ursprungligen levererades från Sverige för 30-40 år sedan. Följdleveranser har länge varit ett av de största kryphållen i den svenska vapenexportlagstiftningen och innebär att export fortsätter trots att nya affärer inte borde tillåtas. Den andra luckan i den nya lagstiftningen är att det inte innebär ett stopp av export till icke-demokratiska stater. Utan brister i den demokratiska staten ska enbart påverka bedömningen att utgöra ett hinder för exporten. Om det anses finnas avsevärda nationella försvars- och säkerhetspolitiska intressen, ja då kan exporten ändå beviljas. Ställningstagandet att inte stödja och legitimera odemokratiska och förtryckande regimer kan därmed åsidosättas av andra intressen som anses väga tyngre i bedömningen. Att Sveriges politik när det gäller vapenexport och utrikespolitik är fylld av dubbelmoral, ja, det har varit känt länge. Men i redogörelsen av exporten under förra året, ja, då blir det tydligare att Sverige gärna använder sig av vackra ord om fred och mänskliga rättigheter, men samtidigt så förser man olika konflikter med vapen. Det är under all kritik att den nya lagstiftningen om vapenexport inte har bidragit till minskning av svensk vapenexport till krigförande odemokratiska länder som var syftet, utan det har blivit precis tvärtom. Därför måste en grundlig utvärdering av det förändrade regelverket göras. Det borde riksdagen komma överens om snarast. Den särklass största mottagarlandet av svensk krigsmateriel under 2020 var Förenade Arabemiraten. Förenade Arabemiraten är en del av den saudiledda koalitionen som krigar i Yemen sedan 6 år tillbaka. Kriget i Yemen pågår fortfarande och beskrivs som världens värsta humanitära kris enligt FN. Över 24 miljoner människor, 80% av befolkningen, behöver humanitärt stöd. Av dem över 12 miljoner barn. Sverige har länge varit en aktiv part i att försöka medla och ta ansvar för bistånd ska komma till Yemen till del. Men Sverige exporterar också vapen till de 6 av staterna som deltar i kriget. Bland mottagarna av exporten 2020 finns 4 av de stridande parterna med, nämligen diktaturerna Förenade Arabemiraten, Saudiarabien, Qatar och Kuwait. 1/5 av Sveriges totala vapenexport går nu till dessa länder.
Samtliga av de länder som krigar i kriget i Yemen och som mottar svenska vapen är ju att betrakta som auktoritära stater som bryter mot mänskliga rättigheter. Länder som deltar uppenbarligen i en väpnad konflikt, därmed uppfyller de samtliga kriterier för att inte beviljas export av svensk krigsmateriel. I januariöverenskommelsen mellan Socialdemokraterna, Miljöpartiet, Centerpartiet och Liberalerna så ingår det också en uppgörelse som innebär att de fyra partiernas principiella inställning är att inte godkänna vapenexportaffärer till specifikt icke-demokratiska länderna som deltar militärt i Jemenkonflikten så länge konflikten pågår. Men en ny lagstiftning, skrivningar i januariöverenskommelsen, så fortsätter vapenexporten till diktaturerna i den saudiledda koalitionen. Innan januariöverenskommelsen skrevs hade Sverige exporterat för 700 miljoner. Efter att bläcket hade torkat, ja, då ökade vapenleveranserna till det dubbla, 1,5 miljarder under 2019. Förra året, ja, då stiger vapenexporten med mer än det dubbla igen till 3,3 miljarder och motsvarar mer än 10 gånger mer än biståndet till Yemen under förra året. Är det någon effekt vi ser av januariöverenskommelsen punkt 70 så är det att det ökat vapenexporten till de krigande parterna i Yemen. Men det finns också exempel på nya tillstånd som har beviljats. I tabell 9 i skrivelsens första bilaga visar att den nya utförseltillstånd har beviljat både till Saudiarabien och Qatar, vilket strider mot regeringens egna tolkning av det nya regelverket och av januariavtalet. Dessa nya utförseltillstånd kategoriseras just som internationella samarbeten utan vidare redogörelse. Men vi får inte veta vad det är, för det är ju sekretess. Vad kan då vara så viktigt att ett militärt samarbete så att vi måste fortsätta skicka vapen till diktaturen Saudiarabien? Det undrar jag. Dubbelmoralen i den svenska vapenexporten blir tydligast i vapenexporten till de stater som krigar igen. Samtidigt som regeringen talar om vikten av demokrati, fred och kvinnors rättigheter så beväpnar Sverige krigförande diktaturer som systematiskt kränker kvinnors rättigheter och bombar det jemenitiska folket. Sverige, regeringen och januaripartierna kommer inte med någon trovärdighet vara en röst för mänskliga rättigheter någonstans på jorden så länge denna vapenexport fortsätter. Fru talman, så då några nedslag i några andra länder som Sverige har vapenaffärer med. I förrgår så debatterade jag med utrikesministern det våld som från polis och militär som den senaste tiden massprotester i Colombia har mötts av. Colombia överväger att köpa JAS-plan från Saab i vad som kan bli en miljardaffär. Freden i Colombia är fortfarande skör. Den colombianska regeringen undergräver just nu fredsavtalet och situationen för försvarare av mänskliga rättigheter är bland de värsta i världen. Och var tredje dag dödas en social ledare. I detta läge behöver Colombia fred och demokrati, inte svenska JAS-plan. Från att tidigare varit för en försäljning utifrån uttalanden av både Hultqvist och Linde så har Sverige blivit försiktigare. Men den svenska regeringen måste vara solklar med att fredsavtal i Colombia är viktigare att skydda än att sälja några JAS-plan. Till grannlandet Brasilien har dock Sverige sålt JAS-plan. Brasilien är ett land som sämst har klarat hanteringen av pandemin under högerpopulisten Jair Bolsonaro. Det svensk-brasilianska kontraktet om flygplanen JAS har ju knutit Sverige och Brasiliens regeringar till varandra under lång tid i ett ömsesidigt beroende. Den svenska regeringen har gått i god för hela 40 miljarder kronor som Brasilien fått i lån för att kunna ha råd att köpa JAS-planen och även vapen från Sydafrika och Israel. Vänsterpartiet är mycket kritiska till regeringens stöd i affären och i ljuset av utvecklingen i Brasilien menar vi att regeringen nu måste noga bevaka den fortsatta affären. Det finns risk att svenska vapen kommer användas för att kränka mänskliga rättigheter och skapa instabilitet i Latinamerika. Fru talman, en del av den svenska vapenexportlagstiftningen är så kallade produkter med dubbla användningsområdet, kallat PDA. Vilket alltså innebär att en produkt både kan ha en civil användning och en militär användning. Just nu rullar det i DN en granskning av ett svenskbaserat företag som hjälper diktaturer runt om i världen att bevaka opposition genom digital övervakning. Ett annat exempel under året är Myanmar. Här skedde en brutal militärkupp så sent som i 1 februari i år. Det svenska företaget Microsystemation AB, MSAB, har sålt forensisk teknik till Myanmars polis för att läsa av innehållet i beslagtagna mobiltelefoner. I och med att försäljningen skett till polis och inte till militär så krävdes inget tillstånd för försäljningen.
Oroligheter och våldsamheter mot demonstranter i Myanmar har fortsatt att eskalera sedan militärkuppen. Nu har man dödat 849 personer och nästan minst 6 000 människor har arresterats. Och dessutom har vi de sista dagarna nåtts av information om att 100 000 människor har tvingats fly från området Kaya i nordöstra Myanmar. Att MSAB sålt sin teknik till Myanmars polis senast 2019 och att polisen, vilket vi vet, tidigare har gjort brott mot den muslimska folkgruppen Rohingyer. I Myanmar har polis och militär länge suttit tätt ihop och exempelvis så refererar inte FN längre till militären som står för våldsamheten utan beskriver det som säkerhetsstyrkor som förgriper sig på människor, vilket alltså både innefattar polis och militär. Det går därför nu inte att säkerställa att tekniken enbart har gått till polisen. Vid ett militärt förfogande hade tillstånd från ISP krävts under exportkontroll för produkter för dubbla användningsområden. Dessutom har EU haft exportrestriktioner mot Myanmar sedan 1996 med hänvisning just till internt förtryck. Risken finns att svensk export nu används av militärjuntan för inhemskt förtryck efter militärkuppen. Vänsterpartiet är kritiskt mot dessa brister i svensk exportkontroll. Regeringen bör initiera en utredning för att bedöma ifall exportkontrollen inom produkter med dubbla användningsområden bör skärpas. Med det, fru talman, så vill jag yrka bifall till reservation nummer 3. Tack så mycket. Och nästa talare är Lars Adaktusson, Kristdemokraterna. Varsågod. Fru talman, jag vill börja med att yrka bifall till reservation nummer 4. Jag vill också säga att det är beklagligt och illa att ansvarigt statsråd inte finns på plats när vi diskuterar detta viktiga ämne. Det är ett viktigt ämne för oss som deltar i den här debatten och det borde vara det även för regeringen. Kristdemokraterna stödjer en livskraftig inhemsk försvarsindustri. Svensk försvarsindustri har genom åren varit en förutsättning för vårt lands säkerhet och militära förmåga. Sannolikt kommer det att vara så även framöver. Att detta kräver viss export av vapen är industrin och de flesta partier överens om. På samma sätt har uppslutningen genom åren varit stor kring de begränsningar som gäller för svensk vapenexport. Kristdemokraterna är sedan länge motståndare till export av vapen till diktaturer och länder som systematiskt kränker mänskliga rättigheter. Av det skälet så var partiet drivande för den överenskommelse om ny lagstiftning på området som slöts för några år sedan och som Håkan Svenneling talade om. Överenskommelsen innehåller tydliga skrivningar om att respekt för mänskliga rättigheter och mottagarlandets demokratiska status ska utgöra centrala villkor vid all tillståndsprövning. Skrivningarna var bland annat ett resultat av Kristdemokraternas ansträngningar och innebär att behovet av försvarsexport alltid ska vägas mot ett demokratikriterium. Fru talman, detta till trots så tvingas vi idag i den här debatten konstatera att svenska vapen exporteras till länder som Saudiarabien och Förenade Arabemiraten. Inget av länderna är demokratier. Båda länderna är djupt inblandade i det fasansfulla kriget i Jemen. Inbördeskriget i Jemen av FN betraktat som världens värsta humanitära katastrof har pågått sedan 2015 och skördat fler än 230 000 människors liv.
Idag råder brist på mat, på mediciner och andra förnödenheter. Över 80% av befolkningen, eller 24 miljoner människor drygt, är i behov av humanitär hjälp. Svårast drabbade är barnen. I ett bredare perspektiv så är det som sker i Jemen en del av maktkampen mellan de regionala stormakterna Saudiarabien och Iran, som för krig via ombud i syfte att stärka sitt inflytande i hela Mellanöstern. Detta till trots så ökade omfattningen av den svenska vapenexporten till Förenade Arabemiraten mellan 2019 och 2020. Ökningen från 1,3 miljarder kronor till 3,2 miljarder innebär att landet är den största mottagaren av svensk vapenexport. En betydande del av den här exporten handlar om förstärkningar av det Saab-tillverkade luftburna radarsystemet Global Eye. Fredsforskningsinstitutet SIPRI konstaterar att just den här typen av system kan användas för att upprätthålla blockaden som hindrar att mat och förnödenheter når Jemens svårt plågade civilbefolkning. Även när det gäller Saudiarabien så har export av svensk krigsmateriel godkänts som kan användas i strid. Fru talman, det är uppenbart att den skärpta svenska exportlagstiftningen och demokratikriteriet idag förbigås eller kringgås, främst genom följdleveranser till tidigare ingångna avtal. Enligt gällande riktlinjer så bör tillstånd beviljas för följdleveranser om det inte finns ett ovillkorligt hinder. Följdleveranser ska med andra ord enligt riktlinjerna bedömas från fall till fall. Att regeringen trots detta i praktiken väljer att se mellan fingrarna i fallet Jemen, det är direkt stötande. Sveriges utrikesminister talar om att hon är medlare i denna konflikt. Sida betalade förra året ut 300-400 miljoner kronor i humanitärt stöd till Jemen. Att med ena handen mäkla fred och dela ut bistånd och med den andra exportera vapen som dödar oskyldiga civila, finns det ett ord för på svenska. Fru talman, det stavas dubbelmoral. Finns den politiska viljan så kan regeringen driva på för exportstopp till krigförande länder inom ramen för Inspektionen för strategiska produkter. Det gick utmärkt 2019 i fallet Turkiet när president Erdogan angrep kurddominerade områden i nordöstra Syrien. Och det går nu också när det gäller Saudiarabien och Förenade Arabemiraten. Även om det inte är regeringen som beslutar om enskilda affärer så finns det utrymme för att agera politiskt i de fall där det är motiverat. Fru talman, export av försvarsmateriel är en fråga med tydliga etiska dimensioner som varken får relativiseras eller negligeras. Demokratikriteriet, kravet på efterlevnad av mänskliga rättigheter, måste alltid vara vägledande. Tack. Tack så mycket. Och nästa talare är Kenneth G. Forslund, Socialdemokraterna. Varsågod.
Fru talman, Sverige har en lång tradition av att vara mycket öppet med omfattningen och inriktningen på krigsmaterielexporten. Den skrivelsen om krigsmaterielexport som är grunden till det betänkande som vi debatterar idag och som riksdagen fattar beslut om imorgon är den 37:e som någon svensk regering har gjort och lagt fram för riksdagen. Den första kom 1985 och när den kom så var Sverige ganska ensamt om att förhållandevis öppet redovisa krigsmaterielexporten. Krigsmaterielexport är en verksamhet som ofta omgärdas av mycket hemlighetsmakeri, av säkerhetsskäl naturligtvis mycket motiverat, men det öppnar också för spekulationer, missförstånd, rykten och till och med för lögner. Idag är det ett antal länder i världen som också nått långt i sin öppenhet kring krigsmaterielexport. Och det är väldigt bra. Även om flera länder kommit ikapp Sverige på olika punkter vad det gäller öppenheten i sin redovisning så är det troligen så att det fortfarande är Sverige som har den mest kompletta redovisningen. De krav vi ställer och den öppenhet vi har ger en normerande effekt som leder till en sundare verksamhet, inte bara i Sverige utan också i andra länder. Strategisk exportkontroll, det handlar om exportkontrollen av krigsmateriel och produkter med dubbla användningsområden. Med termen produkter med dubbla användningsområden så avses föremål tillverkade för civilt bruk men som även kan användas för tillverkning av massförstörelsevapen eller krigsmateriel. Krigsmateriel får enligt svensk lag endast exporteras om det finns säkerhets- eller försvarspolitiska skäl för det och det inte strider mot Sveriges internationella förpliktelser eller Sveriges utrikespolitik i övrigt. Den 15 april 2018 började en skärpt krigsmateriellagstiftning att gälla. Den gäller för nya affärer och innebär att det infördes ett demokratikriterium där mottagarlandets demokratiska status ska beaktas i helhetsbedömningen med övriga faktorer som talar för och emot export. Mottagarlandets demokratiska status ska vara ett centralt villkor och bedömas utifrån bland annat förekomsten av demokratiska institutioner, möjligheterna till fri opinionsbildning och respekt för grundläggande demokratiska principer. Ju sämre den demokratiska statusen är, desto mindre utrymme finns det för att bevilja tillstånd. I fall där det förekommer grava brister i den demokratiska statusen så utgör det ett hinder för tillstånd. Kriteriet om mänskliga rättigheter skärptes 2018 från grova och omfattande kränkningar till allvarliga och omfattande kränkningar. I enlighet med krigsmaterielexportutredningen KEX förslag. I de fall det förekommer allvarliga eller omfattande kränkningar av de mänskliga rättigheterna så utgör de ett hinder för tillstånd. Respekt för mänskliga rättigheter och den mottagande statens demokratiska status är centrala villkor vid tillståndsprövningen. Innebörden är bland annat att dessa omständigheter alltid ska bedömas och beaktas i helhetsbedömningen. Här betonas särskilt att det ska göras en bedömning av graden av demokratisk status och att ju sämre den är, desto mindre utrymme föreligger för att tillstånd beviljas. Tillståndsprövningen i Sverige görs i enlighet med de svenska riktlinjerna för krigsmaterielexport, EU:s gemensamma ståndpunkt om fastställande av gemensamma regler för kontrollen av export av militär teknik och krigsmateriel samt FN:s vapenhandelsfördrag Arms Trade Treaty. Inspektionen för strategiska produkter, ISP, är den myndighet som granskar alla affärer och ger eller avslår exporttillstånd. Som ett led i arbetet för att öka öppenhet och transparens på exportkontrollområdet redovisas i årets skrivelse från regeringen bland annat mer detaljerad
information om avslagsbeslut, krigsmaterielexportens historiska utveckling och avtal om samarbete och licenstillverkning. Ytterligare information har också tillfogats för en bättre historisk jämförelse av krigsmaterielexporten. Därutöver redovisas mer detaljerad information om beviljade och giltiga avtal om samarbete och licenstillverkning. Med detta, fru talman, så yrkar jag bifall till utrikesutskottets betänkande i dess helhet. Tack. Tack så mycket. Och på anförandet har Håkan Svenneling, Vänsterpartiet, begärt replik. Varsågod. Fru talman, ja, då står vi här, Kent G. Forslund, för tredje gången och debatterar vapenexport och punkt 70 i januariöverenskommelsen. I tre år har jag försökt att få svar, eller två år i någon mening, men tredje gången, så har jag försökt att få svar för när och hur regeringen ska säkerställa genomförandet av punkt 70. Men tyvärr verkar det som att det bara är jag och Lars Adaktusson som brinner för januariöverenskommelsens punkt 70. Åtminstone där. För när man läser årets skrivelse för regeringen så kan man bara konstatera att vapenexporten till krigförande parterna i Jemenkriget fortsätter, men framförallt ökar. Och nu är den svenska vapenexporten nästan 10 gånger så stor som det svenska biståndet. Den i särklass största mottagaren av svensk krigsmateriel 2020 var diktaturen Förenade Arabemiraten, som är en av de krigande parterna i Jemen. Och förutom det så visar årets redovisning att Sverige inlett två nya hemliga militära samarbeten med Saudiarabien. Det som regeringen har slagit sig för brösten och sagt, ingen vapenexport till Saudiarabien längre, det har vi avslutat, det är ett avslutat kapitel. Nu har man inlett två nya samarbeten. De dyker inte upp i pengasiffrorna i den här redovisningen, utan det kommer om några år. Så Kenneth G. Forslund, hur kan vi få en ökad vapenexport till den saudiledda koalitionen? Hur kan nya vapenaffärer med Saudiarabien vara förenliga med punkt 70 i januariöverenskommelsen? Är det rent av så att punkt 70 är struken ur januariöverenskommelsen? Tack. Tack så mycket. Kenneth G. Forslund, Socialdemokraterna, varsågod. Tack, fru talman. Nej, punkt 70 är inte struken. Det står dessutom i skrivelsen om punkt 70 och hur regeringen anser att den uppfylls. Håkan Svenneling hade 17 sekunder kvar av sin talartid alldeles nyss. Det var lite synd att han inte använde dem till att berätta om vad det är för vapen han menar att Sverige exporterar till Förenade Arabemiraten. Jag tycker att den här debatten tjänar på en ärlighet om vad faktiskt exporten består av. Så berätta gärna det, Håkan Svenneling. Håkan Svenneling företräder ju ett parti som inte vill att Sverige ska ha någon vapenexport överhuvudtaget. Den uppfattningen kan man naturligtvis ha. Den kan till och med vara ganska sympatisk på ett sätt. Men då innebär det att då måste man ju också vara beredd att ta konsekvenserna av det. Därför grunden till varför vi har vapenexport, det är ju våra egna säkerhetspolitiska intressen. Att vi ska ha råd med ett svenskt försvar. Och utan vapenexport, då får vi antingen lägga mer pengar själva på det svenska försvaret, eller så får vi gå med i NATO för att få hjälp med det svenska försvaret. Jag minns det som att Håkan Svenneling, precis som jag, inte vill att Sverige ska gå med i NATO. Och det tredje alternativet, ja, det är ju faktiskt att vi kanske blir tvungna att göra en kombination av att lägga mer pengar själva och gå med i NATO. Vilket alternativ förespråkar Håkan Svenneling? Tack. Tack så mycket. Håkan Svenneling, Vänsterpartiet. Varsågod. Ja, fru talman, det är ju känt både för mig, Kenneth G. Forslund, alla i den här kammaren, och det har också varit uppe i debatten. Det handlar till stor del om Global Eye. Vi vet också att affären mellan Saab och Förenade Arabemiraten troligtvis är i storleksordningen 20 miljarder kronor. Så om vi nu har räknat av då 700 miljoner, 1,3 miljarder, 3,3 miljarder, så vet vi att det kommer gå skyrocket limit hur högt som helst de kommande åren. Och det kommer vi få läsa om i regeringens skrivelse, oavsett vad som står i punkt 70 eller inte. Och varför är det så allvarligt för kriget i Jemen?
Jo, för att Global Eye används av den saudiledda koalitionen för att identifiera militära mål som man kan bomba där Jemens folk blir lidande. Det används för att upprätthålla den blockad som Saudiarabien har hållit mot Jemen. Stundtals stenhårt och väldigt hårt där Sverige har varit inne och förhandlat bort den. Men man behåller fortfarande idag mycket kontroll över leveranserna till det fattiga Jemen. Vi vet också att det svenska luftfartsverket har varit inblandat i flygledningsinsatser på Saudis mark för att som har hjälpt militären att ha flygledning. Vi vet också genom avslöjanden att det finns svenska kanoner på båtar som Saudi-ledda koalitionen använder i Adenviken. Vi vet också att det finns militära snabbbåtar som också är svensk vapenexport. Det är Sveriges historiska arv. Allt det har inte skett under kriget i Yemen, men det har skett under lång tid när Sverige har varit med och beväpnat diktaturen Saudi-Arabien och deras diktaturkompisar som nu krigar i Yemen. Varför har vi vapenexport? Ja, jag tror ju att upprustning leder till upprustning. Och det är ju därför som jag försöker bryta den upprustningsspiral som vi nu ser i världen. Men hela tiden så eldar ju folk på för mer och mer upprustning. Och det är därför jag tror att, precis som Kenneth G. Forslund, att det är en oklok idé att gå med i NATO. Gå med i en militärallians som säger att man ska höja försvarsanslag och öka, satsa på militären. Jag tror att vi ska verka för fred och nedrustning i världen. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Kenneth G. Forslund, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman och tack Håkan Svenneling för att nu säger som det är. Att det här handlar ju inte om gevär och kanoner och raketer. Det handlar om ett radarspaningsflygplan. Det låter ju ofta i de här debatterna som att vi säljer vapen med eldkraft. Nu kommer jag inte ihåg för ögonblicket den exakta tekniska beskrivningen. Men helt enkelt med sprängverkan. Det är det ju inte när man säljer ett radarflygplan. Radarflygplanen är extremt dyra. Det blir extremt mycket pengar. Och det är just för att de är extremt dyra som vi behöver ha en export av dem. Därför att annars så skulle den svenska försvarsbudgeten behöva se ut på ett helt annat sätt. Eller så fick vi avstå själva från att i framtiden köpa några fler sådana här plan. Och vi har ju för avsikt att köpa fler. Global Eye används på det sätt som Håkan Svenneling säger i kriget i Jemen. Ja, det är ju någonting som forskare på SIPRI har sagt att ja, man kan misstänka det. Men det finns inga bevis för det. Så att frågan är hur fast mark Håkan Svenneling befinner sig på när han uttrycker sig som han gör. Men jag tycker det är viktigt att vi har en öppen och ärlig debatt om den svenska krigsmaterielexporten. Och där vi säger vad det faktiskt är vi exporterar och inte får det att låta som någonting helt annat än vad det är. Sen kan vi ha olika uppfattningar om huruvida det är klokt eller inte klokt att exportera radarspaningsflygplan. Jag tycker att det är klokt att vi har den ekonomiska förmågan att försörja det svenska försvaret med teknisk utrustning som vi behöver. Jag tycker det är bra att vi har skärpt lagstiftningen. Och den kommer allt eftersom att få en större och större inverkan på Sveriges framtida krigsmaterielexport. Tack. Tack så mycket. Och då var det replikskiftet över. Och nästa talare är Hans Rothenberg, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman. För varje år som går mellan att riksdagen debatterar strategisk exportkontroll förändras världen i detta sammanhang dessvärre inte till det bättre. Sveriges omvärld bjuder på ett skärpt säkerhetsläge där balansgången mellan hög försvarsförmåga och god beredskap grundad på tilltro till och följsamhet inför nödvändiga värderingar sätts på prov. Att enbart hoppas på att omvärlden respekterar och följer Sveriges hållning, det är naivt och det kan därtill vara direkt farligt. Förmågan att försvara oss mot illasinnade angrepp, det är den skyldighet vi har gentemot oss själva, våra nära och även människor som lever i andra delar av världen. Att vara oberoende i förmåga att försvara vårt land innebär också att vi har ett ansvar att själva förse oss med den utrustning, den materiel som erfordras. Det håller nere kostnaderna, det gör att vi har kontroll över den utrustning som sedan kommer att användas den dag
det så krävs. För att klara den uppgiften, då är det nödvändigt att Sverige som ett litet och oberoende land också delar med sig av sin försvarsförmåga. Det innebär att export av militär utrustning måste vara möjligt för att stärka vårt oberoende och även stärka vår försvarsförmåga. Sveriges vapenindustri måste ha tillgång till andra marknader än enbart den svenska för att denna modell ska fungera. Det måste ske med ansvar och det måste ske på ett genomtänkt sätt. Fru talman, därför är försvarsindustrin sedan lång tid tillbaka en central del av den svenska säkerhets- och försvarspolitiken. Och krigsmaterialexporten stärker den svenska försvarsindustrins möjligheter att också bibehålla en hög och konkurrenskraftig tekniknivå. En internationellt konkurrenskraftig tekniknivå bidrar också till att Sverige förblir ett intressant land att samarbeta med. Det ligger i Sveriges säkerhetspolitiska intresse att värna ett långsiktigt och kontinuerligt samarbete i materiellfrågor med ett antal traditionella samarbetsländer, vilket således innebär såväl export som import av krigsmateriel. Det innebär också bättre möjligheter för Sverige att påverka det internationella exportkontrollsamarbetet. Det är alltså av dessa skäl som Sverige av utrikes-, säkerhets- och försvarspolitiska skäl valt att i viss utsträckning tillåta export av krigsmateriel. Ytterst är syftet att slå vakt om Sveriges långsiktiga säkerhet. Fru talman, Sveriges försvarsförmåga den hänger ihop med vår förmåga att ha en hög självförsörjningsgrad av krigsmateriel. Möjligheten att försvara sig på bästa sätt förutsätter att Sverige som land har den materiel som krävs och behövs för att klara den uppgiften. Efter att den parlamentariska översynen av svenska exportkontrollen av krigsmateriel löstes i bred politisk enighet finns det en lagstiftning på plats där ett viktigt demokratikriterium införs. Därmed finns det långsiktiga förutsättningar för industrin och tydliga regler för länder och företag som handlar med Sverige. Exportkontrollen innebär att krigsmateriel ska kunna exporteras endast till mottagarländer som är acceptabla för Sverige. Fru talman, Moderaterna anser att Sverige ska ha en strikt exportkontrolllagstiftning med noggrann kontroll och uppföljning som vi har nu. Och vi anser att det bästa vore ett universellt juridiskt bindande fördrag som globalt stärker kontrollen av handeln med konventionella vapen. Ett sådant skulle vara den mest effektiva vägen att bekämpa den gränsöverskridande illegala vapenhandeln, vilken på många håll i världen föder väpnade konflikter och instabilitet. Vi vill också se krav på världens länder att stifta nödvändiga lagar, skapa adekvata kontrollinstrument och upprätta eller stärka myndigheter i de länder som ansvarar för den kontrollen. Det skulle gagna syftet att slå vakt om Sveriges långsiktiga säkerhet. Fru talman, med detta yrkar jag bifall till förslaget i utskottets betänkande. Tack så mycket. Och nästa talare är Kerstin Lundgren, Centerpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, det vi nu diskuterar är, som tidigare framgått, den 37:e i ordningen av skrivelser som berättar om krigsmaterielexport. Och det, om man skulle följa de 37 skrivelserna så skulle man se att det är en tydlig utveckling. En tydlig utveckling för att göra läsbarheten större, söka ökad transparens och öppenhet. Utrikesutskottet och riksdagen har tidigare i betänkanden betonat vikten av att detta arbete fortsätter. Och vi kan i år konstatera att det finns nya inslag i
rapporteringen som gör att just öppenhet och transparens ökar. I grund och botten så har vi ju en förbudslagstiftning i Sverige. Det är inte tillåtet att exportera vapen eller krigsmateriel. Det handlar om att tillstånd endast kan lämnas om det finns säkerhets- eller försvarspolitiska skäl för det och att det inte strider mot Sveriges internationella förpliktelser eller Sveriges utrikespolitik i övrigt. Men i grunden försvars- eller säkerhetspolitiska skäl. Och det är ju tveklöst så, fru talman, att svensk säkerhetspolitik går först. Svensk säkerhetspolitik är avgörande för hanteringen utav den lagstiftningen. Och man kan väl konstatera då att det gäller också med den nya lagstiftningen efter 2018. Tre år har vi haft den nya lagstiftningen och det är klart att det innebär att vi stegvis tar väg eller förstärker eller förtydligar den lagstiftningen. Och som tidigare också sagts så är de svenska riktlinjerna nu tydliga med att mottagarlandets demokratiska status ska utgöra ett centralt villkor. Inte ovillkorligt, men centralt villkor för tillståndsprövningen. Och ju sämre den statusen är, desto mindre utrymme finns det för att tillstånd ska beviljas. Och om det förekommer allvarliga omfattande kränkningar av mänskliga rättigheter eller grava brister i mottagarens demokratiska status så utgör det hinder för beviljande av tillstånd. Inte ovillkorligt, men det utgör hinder. Och jag, fru talman, som har, vilket framgår av skrivelsen, ingår i Exportkontrollrådet, har också haft möjlighet att under resans gång, inte bara i krigsmaterielexportutredningen där jag satt med, utan också i Exportkontrollrådet, kunnat se hur utvecklingen framskrider och hur det här omvandlas i verkligheten. Sen är det naturligtvis så att Exportkontrollrådet inte är ett öppet organ. En fråga som vi från Centerpartiet tyckte vi skulle arbeta längre med, för vi skulle vilja ha möjlighet att i det här skedet kunna berätta vad vi har tagit för politisk ställning, i vilket råd vi har givit till generaldirektören för ISP som fattar beslut. Men vi har inte den möjligheten, för sekretess finns också där. Själv kan jag i alla fall säga att jag följer detta arbete noggrant och jag står upp för de överenskommelser som vi har gjort när det gäller även januariavtalet. Olika partier har olika uppfattningar kanske, men det får väl varje parti ta en intern diskussion runt, om så är. Men, fru talman, det är naturligtvis en mycket ansvarsfylld verksamhet, därför det handlar i grunden om vår säkerhet i Sverige. Och krigsmateriel, när vi en gång började med den svenska vapentillverkningen, så var det utifrån den hållning Sverige då hade när vi var neutrala och vi hade så att säga ambitionen att tillverka allt själva nästan så att vi skulle kunna klara vårt eget försvar. Idag ser verkligheten så annorlunda ut. För idag så är detta ett samarbete i väldigt stor utsträckning med våra vänner. Både när det gäller forskning och utveckling och när det gäller tillverkning. För att våra JAS-plan ska kunna flyga så krävs det många länders insatser. Och så ser det ut på en rad områden. Så det är verkligen en väldigt integrerad
produktion som vi idag har. Och vi jobbar ju naturligtvis nu när vi tittar på i EU-sammanhang med försvarssamarbete på utökad samarbete också där när det gäller försvarsindustriutveckling. Vi samarbetar med Storbritannien i många stycken. Och det påverkar naturligtvis när man läser den här rapporten. Cirka 2/3 av exporten under 2020 gick till en krets av 39 länder som är Sveriges mest etablerade samarbetsländer. Till länder i Mellanöstern har endast leveranser i kategorin övrigt krigsmateriel skett. Och den exporten har avsett följdleveranser samt leveranser inom ramen för internationella materielsamarbeten. Och det är verkligheten. Följdleveranserna har varit uppe för diskussion och det är naturligtvis en speciell situation därför att många länder, inklusive Sverige, vi gör systemval. Och de systemvalen har långvarig verkan. Det kostar mycket att helt byta system. Och det gör att också följdleveranserna har en trovärdighetsfråga, utgör en trovärdighetsfråga vid export eller när någon köper. Men den nya lagstiftningen har också skärpt följdleveransbegreppen. Så att allt kan nu inte vara följdleveranser utan det görs en mycket striktare kontroll. Och det görs i varje läge också unikt. Så det här är också där en förbättring av hanteringen som jag tycker att man kan se. Och med det, fru talman, yrkar jag bifall till utrikesutskottets betänkande och avslag på reservationerna. Tack! Tack så mycket. Och nästa talare är Joar Forsell, Liberalerna. Varsågod. Tack för talman och tack för till er andra meddebattörer här. Det här är ju en fråga som är ganska klurig, får man säga, moraliskt klurig. Och det är ju också därför som det ofta är höga tongångar, det är stora ord vi pratar om och det är stora värden som är på spel när vi pratar just om vapenexport. För det är klart att vapen kan ju vara ett medel för det värsta som finns, de värsta brott som människor har begått, de värsta brott som människor kommer att begå, de värsta brott som diktatorer kommer att begå. Vapen kan orsaka oerhört mycket lidande och tragik. Men fru talman, det är ju också så att vapen kan vara viktiga medel för motsatsen. Vapen kan vara ett av de effektivaste verktygen för en feministisk utrikespolitik där vi säkrar kvinnors rättigheter eller där andra länder säkrar kvinnors rättigheter. Vapen kan vara en extremt viktig och grundläggande garant för demokrati, för mänskliga rättigheter. Och det är klart att ur det perspektivet så måste man nog dra slutsatsen att vi ska ha en vapenexport. Det är bra att vi har en vapenexport så länge den sker till parter som delar våra värderingar om just demokrati, om just mänskliga rättigheter och andra delar. Och fru talman, vi har ju konstaterat här i debatten tidigare att den svenska vapenexporten är en del av den svenska säkerhetspolitiken. Det främsta försvaret Sverige och andra demokratiska länder kan ha är ju såklart att sprida och skydda demokrati i världen. Men vi behöver också såklart ha vapen själva ifall det värsta skulle ske. Och då behöver vi också ha en vapenindustri. Men fru talman, det är ju så att de nya regler som har börjat gälla som innebär också, de har ju kommit fram delvis för att Liberalerna har drivit på. De ställer tuffare krav på demokrati än vad man har gjort tidigare. Och
Som liberal så är jag, mot den bakgrunden som jag har beskrivit, den första att säga att de här reglerna och hur de faller ut måste ju följas upp, granskas hårt och eventuellt också skärpas. Liberalerna vill ha ett väldigt tydligt och skarpt demokratikrav. Och som det är formulerat nu med ett centralt villkor så behöver vi följa och se hur det går. Det kanske är lite för tidigt än, men vi ska inte stänga dörren för att skärpa den här lagstiftningen ytterligare. Vi har tagit stora steg på vägen, men det kan mycket väl komma att behövas ytterligare skärpningar längre fram. Fru talman, jag vill också understryka några saker. Jag tror att vi kommer behöva komma tillbaka till frågan om produkter med dubbla användningsområden. Där kommer Sverige behöva ta ett större ansvar i vad det är för produkter som skickas ut från vårt land, vad det är för innovationer och hur de används i andra länder. Jag tror att vi behöver återkomma till frågan om ökad transparens kring de här besluten och kring de här affärerna. Det är klart att för att demokratin Sverige, och där ju folkets insyn och politiken, vår folkets främsta företrädares insyn, behöver vara mycket hög, så kommer vi också behöva ytterligare transparens när det gäller de här sakerna. Jag tror också, fru talman, att vi kommer behöva ha en ganska tuff debatt även mellan de partierna som nu står bakom det här som vi debatterar här idag. Vi lyssnade tidigare på Socialdemokraterna till exempel, för talman, som i ett replikskifte med Vänsterpartiet underströk att deras hållning i NATO-frågan, där de är ideologiskt, med ideologiska skygglappar, bekämpar att Sverige skulle närma sig NATO ytterligare och bli medlemmar, på grund av de ideologiska skygglapparna ser ett ännu större behov av svensk vapenexport. Ibland också till länder där som är tveksamma om vi ska exportera till. Och det är klart, fru talman, att mot den bakgrunden så kommer vi säkert behöva återkomma till vapenexportfrågan och sätta den också i ett större perspektiv, där vi ställer oss frågan: hur kan Sverige bidra till demokrati i andra och skyddet av demokrati, skyddet av mänskliga rättigheter genom vår vapenexport? Men också: hur kan Sverige bli mindre beroende av en industri som behöver exportera till tveksamma länder, om jag uttrycker mig milt, genom fördjupade samarbeten med andra länder? Och det är klart att det viktiga här är att vi håller en konsekvent linje, att vi samarbetar med demokratier och inte samarbetar med icke-demokratier, vare sig det är samarbete i form av handel eller i form av fördjupade försvarssamarbeten. Med det så yrkar jag bifall. Tack. Tack så mycket. Och nästa talare är Camilla Hansén, Miljöpartiet. Varsågod. Talman, vid det här laget har vi redan varit inne på flera aspekter av Inspektionen för strategiska produkters årsrapport för föregående år. Det här är alltså en redovisning som nu täcker in det andra helåret, nästan efter att riksdagen har beslutat om skärpt lagstiftning för vapenexporten. Det har varit snart 3 år. Jag noterar att ISP själva säger att ändringar som gjordes då, 2018, och som rör mottagarlandets demokratiska status har påverkat genom att färre, alltså i antal, exportaffärer till vissa länder har godkänts. Skrivelsen är viktig därför att en del av den öppenhet och transparens som behövs när det gäller vapenindustrin i Europa och i världen. Där man också kan se till vilka länder man inte ger exporttillstånd. Och det här är någonting som också kommuniceras inom EU, vilket också ökar kunskapen om hur vapenexporten ser ut. Sverige ska inte beväpna diktaturer. Det stärker varken vår säkerhet eller andra människors säkerhet.
Vi ska inte exportera vapen till länder som kränker mänskliga rättigheter eller vänder vapen mot sin egen befolkning. Därför har vi en lagstiftning med presumtion för förbud mot att tillverka och exportera vapen. Det är grunden. Jag tycker ändå att det är en signal om hur vi ser på vapentillverkning och vapenexport. Tillstånd kan alltså bara ges om det finns säkerhets- eller försvarspolitiska skäl för det och att det inte strider mot Sveriges internationella förpliktelser eller Sveriges utrikespolitik i övrigt. Och det är grunden, och det är utifrån den grunden som ISP beviljar tillstånd och utövar tillsyn. Färre exportaffärer alltså godkänns till vissa länder grundat på deras demokratiska status. Det är bra, men jag tror att det omvärlden förväntar sig av Sverige är att vi faktiskt lever upp till det som sägs vara en av de mer strikta vapenexportlagarna i världen. Då är det orimligt att följdleveranser ska kunna pågå i årtionden till länder som man inte skulle kunna tänka sig att bevilja ett nytt tillstånd för leverans till. Grundat på hur vi ser på vapenexport i kombination med demokrati och mänskliga rättigheter. Det finns de som säger att det skulle vara otydligt eller opolitligt av Sverige att sluta med följdleveranser när länder inte längre håller måttet för att vara ett land som vi med hedern i behåll kan exportera krigsmateriel till. Miljöpartiet anser tvärtom. Det skulle vara tydligt och logiskt följa på den lagstiftning vi har om man upphör med följdleveranser till länder som deltar i krig och där kränkningar mot mänskliga rättigheter pågår. Det är också därför Miljöpartiet envist håller fast vid att det principiella ställningstagandet när det gäller punkt 70 verkligen innebär just det att vapen ska inte exporteras till krigande parter i Yemen. Inte på något sätt. Och det är en viktig punkt för att genomföra precis som alla andra punkter för oss som har ingått det avtalet. Men om jag nu tar mig friheten att reflektera lite över debatten så rör oss vi ju på en abstrakt nivå om antal kronor, antal affärer, olika typer av vapenslag. Och det som jag är rädd att man förlorar, det är ju att det här handlar inte bara om oss som sitter här i kammaren under väldigt, liksom, väldigt förmånlig situation att vara i om man ser hur det ser ut i världen. Det handlar inte bara om våra försvars- och säkerhetspolitiska behov. Det handlar ju om helt vanliga människor som lever i världen, som har dragit en lott i livets lotteri som inte är att sitta här en försommarkväll. Utan att man lever i till exempel i Yemen, som ändå en stor del av debatten fokuserar på. Det handlar om, jag tänker mig att för alla av oss här så finns det någon där som är i ungefär våran ålder, som har familj, man har barn. Det är någon som är nykär, det är någon som precis har blivit gravid och försöker leva sina liv på ett av världens värsta platser. Barn som växer upp i svält, som får men för livet av den svält som de upplever. Unga som växer upp utan att kunna se hopp och tilltro till framtiden. Det är ett land som Sverige ska exportera i sådana situationer. Det handlar om hjälp att bygga upp ett land. Det handlar om stöd till en fredlig utveckling. Stöd i medling. Fredlig utveckling. Det vi ska exportera är fredsmäklande och diplomati. Tack, talman. Tack så mycket. Och på anförandet har Håkan Svenneling, Vänsterpartiet, begärt replik. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, punkt 70 i januariöverenskommelsen var ju Miljöpartiets punkt. Och jag undrar helt enkelt om Camilla Hansén är nöjd med hur det har gått. Tack så mycket. Camilla Hansén, Miljöpartiet, varsågod. Tack, fru talman. Tack för frågan, Håkan Svenneling.
Miljöpartiet kommer att vara nöjd när vi inte exporterar några vapen alls till Jemen. Det var ett kort svar. Tack. Tack så mycket. Håkan Svenneling, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack så mycket för svaret. Fru talman. Tack så mycket för svaret, Camilla Hansén. Ja, problemet och den utmaning vi har, och det har vi hört i den här debatten, det är ju att vi knappast lär se det. Utan risken är ju, vi har ju sett en monumental ökning sedan januariöverenskommelsen har undertecknats i hur mycket exporten har ökat. Och risken är ju utifrån Saabs pressmeddelande att det här kommer fortsätta öka under lång tid. Det som oroar mig egentligen mest, det är ju omsvängningen i regeringens politik från att vara väldigt tydlig med att man inte skulle exportera några vapen till Saudiarabien till att man nu från ISPs sida eller regeringens sida har godkänt två militära samarbeten med Saudiarabien. Vi vet ingenting vad det handlar om, vi vet inte vilken typ av vapen det är. Vi vet i princip ingenting mer än det som står i bilagan i redovisningen. Det gör ju att man ställer sig frågan till vilken effekt januariavtalets punkt 70 har haft, och framförallt vad kommer det stå i redovisningen från regeringen nästa år, nästkommande år efter det och så vidare. Det undrar jag vad Camilla Hansén tänker kring. Tack. Tack så mycket, och då var det slutreplik för Camilla Hansén, Miljöpartiet. Varsågod. Tack fru talman, tack Håkan Svenneling. Jag tror ju inte att kausaliteten går på det sättet att vi har en punkt i januariavtalet som sen är orsaken till att vapenexporten har ökat. Tack och lov. Däremot skulle jag gärna vilja se att det var en omvänd kausalitet. Jag förstår och delar den bedömningen att det kanske är svårt att se den utvecklingen i framtiden som vi önskar se. Det jag tänker kring det är att man får fortsätta jobba. Man får hålla blicken på målet. Vi ska inte exportera vapen till den här typen av stater. Vi ska till och med hålla blicken på målet att den här uppåtgående trenden i upprustning i världen någon gång ska brytas och gå neråt. Och det handlar ju inte om att det ska vara något oansvarigt eller oöverlagt. Det handlar ju om att vi ska bygga en värld som gör det möjligt att nedrusta. Tack. Tack så mycket, och då var det replikskiftet avslutat, och det finns inga fler anmälda på talarlistan till utrikesutskottets betänkande 9, strategisk exportkontroll 2020, krigsmaterial och produkter med dubbla användningsområden. Är debatten därmed avslutad?